Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Men jag tycker överlag över hela matchen så gör vi en jättebra insats. Men vi kommer ut lite avslaget tycker jag ändå i första perioden. Andra perioden nedtryckta lite och första 10 där kommer igen lite, men vi gör en bra tredje period och ger oss själv chans att ta några poäng här. Men överlag en jättebra prestation. Självklart lite snöpligt i slutet, men överlag en bra prestation. Ja, jag tycker vi också är en bra prestation. En bra match. Jag tycker att vi får till framförallt mycket anfallsspel i andra perioden. Det blir som det brukar bli i andra perioder. Att får man längd i anfallen så brukar man få hänga kvar där. Jag tycker att Rögle försvarar sig bra. Vi får mycket puck, men det är ganska tajt. Det är en tajt match. Vi har ju två mål som vi gör som är jätteviktiga, och det är ju just efter de har gjort mål, framförallt det sista då som man tänker på. Men det var viktigt för oss. Jag tyckte att vi var lite krampaktiga en stund i tredje där vi var rädda för att förlora något som vi hade. Men kul att se att vi krigar så hårt som vi gjorde.